Pelle och Hans hittar en mystisk bok på biblioteket. Nu är de tillbaka på skolan och ska visa den för Josh och Greta. Alltså Hans, det är så häftigt att vi har hittat den här boken. Ja, men frågan är vad vi gör nu. Jag tror att Greta och Josh är inne i lektionssalen där och pluggar matte. Vi går in och pratar med dem. Ja, det gör vi. Så bestämmer vi tillsammans vad vi gör med boken. Kom. Ska vi se, 2 gånger 2. Hur ska jag tänka då, Josh? Jag tänker så här att du har 2 och så ska du ta det 2 gånger. Alltså 4, är det rätt? Ja, precis. Bra, Greta. Yes, tack Josh. Och tack snälla för att du är här och räknar matte med mig. Det är bara roligt, Greta, tycker jag. Greta, Josh, kolla! Ja, kolla vad Pelle hittar på biblioteket. Va? Vadå? Vad är det för någonting? Ja, hur kan det vara så speciellt? Det är väl bara böcker på biblioteket. Ja, det är det. Men det är något skumt med den här boken. Den ser jättegammal ut. Och det handlar om någon sån här skatt. Piratskattens hemlighet heter den. Och det är en karta här över Brookhaven. Kolla själva. Ni är ju tokiga. Få se då. Okej, ska vi se. Piratskattens hemlighet. Alltså, ni har rätt. Den ser ju väldigt gammal ut. Ja, det gör den ju verkligen. Och här är ju en gammal karta över Brookhaven. Precis som ni säger, killar. Ja, exakt. Det är ju det vi säger. Alltså, det är en jättekonstig bok. Ser jättegammal ut. Heter Piratskattens hemlighet. Och så finns det en karta. Och ser ni på kartan att det är ett stort rött kryss där? Ja, exakt. Där är det ju ett kryss. Ser du, Greta? Ja, men vad då tror ni att det kan finnas? En skatt där? Ja, alltså om boken heter Piratskattens hemlighet. Det finns en karta i den. Den ser väldigt gammal ut. Och på den där kartan finns dessutom ett rött kryss. Det känns ju som att det finns en chans i alla fall. Att det finns något där krysset är. Vad tycker ni? Ska vi berätta för någon vuxen? Ska vi leta efter den? Alltså jag tycker helt klart att vi barn ska leta efter den i alla fall. Vad tycker ni, Josh och Greta? Ja, jag håller i alla fall med dig, Hans. Jag tycker att vi barn ska leta. Alltså blandar vi in någon vuxen kommer det bara bli så här tråkigt, känns det som. Ja, alltså förmodligen så finns det inte ens någonting vid krysset. Det är väl bara en sagobok egentligen. Men ett spännande äventyr att försöka leta efter krysset och se om vi hittar någonting där. Ja, jag håller faktiskt också med er. Alltså mycket roligare om vi barn letar efter det där krysset. Det här kan bli en av de 4 vännernas första äventyr. Det här blir så spännande. Men Pelle och Josh, ska vi ses hem hos er efter skolan då och börja göra en plan? Ja, det går bra. Alltså vi har inget särskilt planerat i eftermiddag vad jag vet. Eller vad tror du, Josh? Nej, inget som jag vet heller, så det låter väl jättebra. Ja, men vi får väl bara cykla hem först, Hans, och berätta för mamma och pappa. De kan bli jätteoroliga annars. Ja, absolut, Greta. Det gör vi. Alltså, gud vad spännande äventyr det här blir. Samtidigt vid Starbucks Coffee. Okej, nu öppnar vi om typ 5 minuter. Hoppas allt går bra för mig nu så jag får behålla det här jobbet. Oj, här kommer första kunden. Nej men god förmiddag. Den känner jag inte igen. Nej, jag jobbar min första dag här. Jag har precis flyttat hem hit till Brookhaven igen från Barry Avenue. Nej men så trevligt att träffas. Mitt namn är Gary, jag jobbar som nyhetsankare här i Brookhaven. Jo men jag tyckte väl att jag kände igen dig från TV. Men är du sugen på något fika? Ja, gärna tack. Eftersom du är ny så känner du såklart inte till det. Men jag brukar komma alltid vid den här tiden. Och då tar jag alltid en latte och en blåbärsmuffins. Okej, ja men det ska jag försöka komma ihåg. Men gå och sätt dig där borta då. Så kommer jag snart med din latte och blåbärsmuffins. Stort tack och fortsatt lycka till på din första dag på jobbet. Okej, då ska vi se här. Min första beställning. Då tar vi en latte, så där. Här kommer latten. Tackar, tackar. Varsågod. Ska jag bara hämta blåbärsmuffins också då? Så där. Och här kommer din muffins. Verkligen jättegod muffins. Och jag måste säga att du är riktigt trevlig. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Ingen orsak. Tack för att du kommer fika här på Brooks Coffee. Okej, äntligen är det slut för idag. Men vi ses väl hemma hos er sen då? Ja, vi måste bara cykla hem och prata med vår mamma och pappa om det är okej att vi kommer till er. Ja, försök att skynda er lite bara. Alltså jag är så nyfiken på att läsa vidare den där boken. Och planera hur vi ska göra. Ja, vi kanske tänker att vi gör själva planen idag. Och imorgon börjar vårt äventyr. Ja, och imorgon blir det typ dubbelt äventyr. För då kommer den där nya barnet i vår klass också. Men vi skyndar oss cykla hem nu då, så att vi ses snart. Vi ringer till er om det inte skulle gå. Se sen hörni. Kom Hans. Ja, vi ses sen då hoppas jag. Gud vad det här känns kul, Josh. Tycker inte du det? Jo, det känns jättekul. Och kul att vi är typ ett gäng av kompisar som ska göra det tillsammans. Ja, alltså tänk om det här är en riktig liksom skattletarbok. Och den där skatten finns på riktigt.
Vad gör vi då? Jag vet faktiskt inte riktigt vad man gör då, Pelle. Bra, nu kommer pappa. Hej pappa! Hej Nils! Tjena grabbar, hur har ni haft det på skolan idag? Det har varit bra. Vi har fått en jättespännande nyhet från vår lärare. Vi ska få ett nytt barn i klassen imorgon. Ja, och sen har vi lekt med Hans och Greta. Vi frågade dem om de ville komma till oss efter skolan. Var det okej, Nils? Absolut, det är bara roligt om ni vill bjuda hem kompisar. Men ska vi sticka hemåt nu då? Ja, jag kommer pappa. Ja, jag kommer också. Undrar hur det gick för Alexandra att söka jobb idag? Man får väl kanske inte jobb så snabbt, men hon kanske ändå är nöjd. Alexandra! Va? Är ingen hemma? Det gick så bra på kaféet idag. Nu blir nog Arvid överraskad. Men tänk om det har hänt henne någonting. Vart är hon någonstans? Arvid! Hej Arvid! Gud, jag blev så orolig när du inte var hemma, Alexandra. Vad glad jag är att se dig nu. Vet du varför jag inte var hemma då? Nej, berätta. Vad är det som har hänt, Alexandra? Jo, alltså jag fick chansen att provjobba på fiket här i Brookhaven. Och det gick så himla bra. Så jag har fått fast jobb där. Va? Är det sant? Alltså det är ju så bra nyheter. Grattis Alexandra. Tack snälla. Alltså det ska bli så kul att berätta för barnen också. De kommer väl snart. Ja, alltså de borde vara här när som helst. Hoppas mamma och pappa haft en bra dag idag. Ja, verkligen. Undrar om mamma sökte något jobb. Pappas cykel var i alla fall här så han har nog kommit hem i alla fall. Mamma, pappa. Hej Hans, hej Greta. Hur hade ni det i skolan idag? Det har varit en jättespännande dag i skolan idag. Först fick vi nyheter av läraren att det kommer ett nytt barn till klassen imorgon. Ja, och sen hade jag och Hans jätteroligt med våra kompisar Josh och Pelle. Först hjälpte Josh mig mycket med matten och sånt och sen lekte vi allihopa. Och vi bestämde att vi kanske skulle ses idag hemma hos Josh och Pelle. Går det bra att vi går dit? Ja, vad tycker du Alexandra? Jo, men det låter väl jättekul att barnen vill gå hem till kompisar och leka. Det tycker jag de ska få göra. Ja, men då tycker jag det också. Absolut, gå hem till Josh och Pelle ni. Men kom hem till middagen. Ja, det är jättebra om ni kommer hem till middagen. För vi har faktiskt något att fira här hemma också. Va? Vadå? Vad har vi att fira här hemma? Ja, kan ni inte berätta? Jag blir jättenyfiken. Jo, men jag kan väl berätta lite i alla fall. Jag var ju iväg och sökte jobb idag. Och så fick jag provjobba på ett ställe. Och det gick så bra så jag fick faktiskt jobbet så nu har jag en fast anställning också. Va? Mamma, det är ju så himla bra. Grattis! Ja, grattis mamma. Men vad är det du har fått jobb någonstans då? Det får ni veta sen på middagen. Stick iväg nu hem till Josh och Pelle. De väntar väl på er. Okej, vad spännande. Ja, men det gör de nog. Kom nu Hans så sticker vi då. Ja, tack så mycket att vi fick gå hem till våra kompisar. Och det blir jättekul att komma hem sen på middagen och höra mer om ditt jobb mamma. Hej då! Samtidigt hemma hos Josh och Pelle. Jag och Josh går upp på rummet bara lite. Säger ni till oss om Hans och Greta kommer? Absolut, vi säger till. Ha så roligt nu. Ja, det är så roligt att ni har blivit så bra vänner med Hans och Greta. Hoppas ni får jättekul. Tack mamma, tack pappa. Kom nu Josh, nu går vi upp. Ja, jag kommer. Tack Nils, tack Claire. Gud, jag hoppas verkligen att Hans och Greta kommer nu så vi kan börja planera vårt äventyr. Ja, alltså det där krysset ser ut att ligga ganska långt bort så vi kanske måste planera att vi sticker iväg på en lördag eller någonting. Ja, alltså vi kommer ju inte hinna det här en eftermiddag efter skolan i alla fall. Då kommer det bli mörkt för snabbt. Vi måste typ sticka iväg på morgonen. Ja, men vi väntar med att planera nu tills Hans och Greta kommer. Jag tror nog att de får det. Ja, jag hoppas det.